God en morgon. Jag har precis laddat upp en video i studion här och insett det är riktigt bra väder idag faktiskt. Och idag blir det en skön vlogg tror jag. Kommer bli lite... Jag ska faktiskt träna. Det är ett måste. Man ska inte underskatta träning alltså. Det är något som är stort sett lika viktigt som att sätta sig ner och bara ta det lugnt ibland. Det är lika viktigt alltså. Och jag som tränade jävligt mycket förr slutade att träna ett tag och jag bara kände skillnaden. Alltså energiflödet alltså när man tränade och höll igång varje dag. Och när man slutade alltså det var som att man var trött hela tiden. Man hade så dålig energi för att göra saker. Dålig energi när man ens vaknade, man kände sig trött. Men när man tränar och vaknar, man är pigg. Precis som idag liksom. Fast igår tränar jag inte. Så ja, det blir kanske 5 km träning. Sen blir det lite ute gym i Fajanskogen. Och jag ska springa med Lillabbe. Det är syrrans son. Jag vet inte. Han borde komma därifrån snart. Ska vi springa eller? Ja. Känns det Rabbe för dagens träning? Känns bra. Några... Måste komma i form nu fan. Några mottoord. Never give up. Never give up. Never give up, stay Nayan. Varför märker på skorna? Puma. Puma? Det är fint. Snabb som en puma. Jävlar vad snabb. En kilometer, han behöver vattenpaus va? Fan i knappen? Ja. Vatten? Kom inget vatten mer? Brukar komma. Massa kids på gymmet idag. Tror jag blivit en lekplats, men det är en härlig utomhusgym som vi har i Fajanskogen. Så när man tar en bra löprunda så kommer man upp här lite och kör lite lätt övningar. Killen spyr. Jag vet, han fick träna med morbror alltså, vet, ett helt annat tempo. Så vi rushade sista biten och han gav upp. Vad ska man göra? Det är bara att fortsätta träna alltså. Kom igen Abbe! Det blir lite stretching, dusch och sen gör vi något annat. Bra run! 6 km och lite träning när det blir lite smidighetsträning. Ja, sitter man i rummet och funderar lite på vad man ska göra faktiskt idag. Yes, vi kan ha en fortsättning på vloggen alltså. Det är Nayan faktiskt, för jag... satt och funderade på vad som skulle hända. Det är ganska spontant liv här i Falkenberg, vet ni. Det är liksom så life funkar i Falkenberg. Alltså, det är ganska spontant, du vet. Det blir svart keps idag. Ingen Nayan keps för vi ska på... Du är alltid den då, du inte eller hur? Du alltid vara i Stockholm. Nej men jag vet inte, men alltså, så fort man kommer hit man kommer in i lite lugnare mode. Och visst det är skönt, men... Jag vet inte, man är inte lika produktiv här bara, det är väl det. Det är ju det. Men det är ganska skönt ändå att bara chilla lite. Bro, vad ska du inte köra framåt eller? Arhan! Här, nere vid kusten. Sätter bilen i 15 timmar och kör. Där är havet, ni förstår. Skrea strand. Strandbaden har en bra lounge som man kan hänga på och spela lite biljard. Det är det typ enda stället de har biljard på i hela stan. Det finns ett biljardbord på ett annat ställe och det är ett alkishak. Välkommen till Falkenberg.
äta den här frågan? Nej, jag tar något annat gott. Vad har ni för gott? Ska... Lobbyn, strandbaden, fint. Som ni ser... biljardbordet upptaget, men vi spelar lite schack under tiden. Tiden kan bara lägga det där. Tack så mycket. Vem är schockmaster av er två? Har ni spelat innan mot varandra? Nej, aldrig. Typ inte ens på Tonga? Nej. Va? Nej, vi får se. Jag är faktiskt en schackälskare alltså. Mycket skolktid gick åt att spela schack under min gymnasietid alltså. Vem vann med annars svåråret när vi mötte sist? Abbe fuskade som vanligt. Nej, du gjorde det, Abbe. Nej, det gjorde jag inte. Vi satt ute i solen. Jag tog hans dam ganska fort, men jag sa hej. När vi satt i solen i Sjöstaden. Jajamän. I Sjöstaden, utomhus. Jajamän. Skitsnack. Alltså han är killen. Alltså ni kommer få se här. Vi ska filma in det här spelet och så får ni se hur det går. Och sen får ni bedöma hans ärlighet. Jag är ärligast av oss alla här. Alltså jättemycket. Grymt, tack så mycket. Absolut, tack så mycket. Tack, tack. Det är lugnt, jag kan servera. Spela ni schack. Spela ni schack. Du är höghänt, eller? Ja, tack. Abbe, är du höghänt eller? Jajamän. Då lägger vi den här. Kanske en sån. Ni kommer garanterat spilla. Nej, det är lugnt. Nej, det är service här så. Varsågod. Det gäller alltså, det är schack här, vet du. De får inte tappa fokus. Nej, ni får hälla upp själva så jag kommer spilla. De spelar schack. Jag spelar lite biljard. Själv. Och det ska man inte skämmas för alltså. Hallå, Oran. Tjenare, mannen. Tjenare, läget. Läget bra. Själv, va? Kär har vi maratonlöparen. Hur går det, Abbe? Abbe, jag hörde att du spydde här om dagen. Ja, fan, helt sjuk hela dagen. Här har vi han. Läget. Stopp. Update på schackmatchen. Lite snabbt hur det ser ut. Här har vi den. Schack, matt. Abdelkarim. Champion. Champion, champion. Fan, jag gjorde bort mig två gånger alltså. Abbe. Jag gjorde bort mig två tvillen. Fem års utbildning, högskola, massa kurser mot Geroapo. Alltså seriöst, vi har suttit här i två timmar nu. De har spelat ett game tack vare den där tänkaren. Ingen här har fått spela ett enda game alltså. Det är fan inte, det är inte okej, Abbe, walla. Men varför ska du tänka? Det är inte så spelet funkar. Du måste... Du sa du själv bäst, okej? Okay? Allt bra, sa du det. Jag tänkte du kom långt in i life. Okej, okay, tack. Ja, ta den. Ja, ta. Varför då? Ja, då har jag... Jag kan ju bara röra den. Aj, aj, aj. Exakt lika, Abbe. Killen, du tänker för mycket. Du är mer än mig. Om du är smart så gör det bara. Rör dig till honom, fan alltså. Vad ska vi göra? Timmar nu. Jag väntar på han hela tiden. Jag tappar tålamodet nu. Jag vill inte spela mer. Applådera. Nej, vad jag skulle säga att jag kommer nog inte hinna spela schack idag. Så ni får inte se mina skills, mina fingertoppar känsla. Det blir säkert redigering. Tiden där, Abdullah. Där, ja. Då är vi klara. Och ute in. Jävlar, alla blir blåa. Shit. Vad äter du? Alltså jag tar bara torg, jag tar en börjare och så drar jag hem. Men vi ses så här. Tack för idag och för er som kollar på vloggen. Tumme upp, likea, gör vad ni vill. Det här var en härlig dag med grabbarna. Och vi har vår taxichaufför där, Uber. Nej, ska jag bara. Ha det bra. Stay Nayan.